Då sätter han väl upp den i krysset. 1-1 efter tre omgångar. Och Fredrik Pettersson tar en sats som är i ögonfallande lång. När han tar pucken går han för att Sverige ska skaffa sig greppet. Åh, jösses! Ja, men se där, ja! Ja, men så ska man ju göra! Hålla på att dribbla, Hasse. Åk fram och så nyp titta bara! Fredrik Pettersson. Och Sverige har nu chansen att avgöra. Jordan Eberle ska slå för Kanada. Fredrik Pettersson. Det var den hårdaste straff jag sett i Globen någon gång i alla fall. Jordan Eberle mot Jonas Enroth. I Enroth den svenska hjälten. Sverige mot semifinal. Chansen. Och Sverige är i semifinal i ishockey-VM på hemmaplan. Efter att ha slagit de stora förhandsfavoriterna Kanada. Med 3-2 i en straffläggning som får en kopia av de olympiska spelen i Lillehammer att framstå. Och om ni har glada svenska spelare, lyckliga svenska supportrar, så har ni den gladaste coachen i hela VM så här långt i Per Mårts. Sverige VM-semifinal på lördag eftermiddag mot Finland. Lindy Ruff och Kanada åker för fjärde gången i följd i en kvartsfinal. För dem är den här VM-turneringen precis lika mycket värd som för Ryssland, som för Tjeckien och som för Slovakien. You're going home. Semifinal väntar 40 kronor.